Välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom formeln för K. Okay. Vi har ju sagt redan K är lika med förändring i i och förändring i X. Jag ska bara expandera den här. Den här kan du använda när du har två när du har graf. Men vad händer om du har ingen graf alls att gå ifrån? Du har bara två punkter, du har X och 1 och I sub 1 och sen x sub 2 och I sub 2 Vad händer om du har så? Då tar du skillnaden mellan de Y, I, alltså I sub 2 minus I sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1 Så, så det är bara det du ska göra. Ska vi titta hur det går? Här. Om du har minus 1 och 4 och sen 8 och negativ 2 då tar du K elika med skillnaden mellan dem. Spelar ingen roll om du börjar med den här först. Eller med den här först. Så länge du ska inte växla. Om du börjar med det ena punkten då börjar du hela tiden. Jag pratar om X och Y. Vi ska prova att vi börjar med den här först. Okay? Så har vi I på dem så har vi fyra. 4 minus negativ 2. Och sen har vi negativ 1 minus 8. Det var x värde då. Okej, okay, så har vi 6 genom 9. Då har vi 2 tredjedelar negativ 9. Så vi har negativ 2 tredjedelar. Nu ska vi titta att vi börjar med den här istället. Så har vi eh, negativ 2. Så det här är med negativ med fyra genom 8 subtraherat med negativ ett så är det negativ 6 genom nio så är det också negativ två tredjedelar. Ja, det är samma. Det spelar ingen roll. Men som sagt, om du började från den ena punkten, du ska fortsätta med den. Du ska inte växla. Annars blir det fel. Okej, okay. här är nu då jättestora tal. Mm. Då kan vi göra exakt samma som vi har gjort innan. Vi kan ta 1350 Subtra med 1050 med 4,5 Subtra med 3. Så har vi 350 Dvidera med 1,5. Så om du gör den så får du 300, 350 dividerar med 1,5 så har du... Eh, ja, det är inte exakt vad. 350, det nej det ska vara 300. Det ser jag det, varför? 300 ska det vara. Så, nu. Det är det. Då pratar vi om 200 då. Okay. Vårt K är ju 200, det är vår förändring. Mm. Det är inte så svårt det här faktiskt, det här avsnittet. Så om du känner dig redo så går du till 85 87, 2057 till 2064. Är det så bra?